Visst är det samma fisk? Du, Niklas, ja? Har inte du bråttom nu? Jag har bråttom nu, jag ligger under. Det var ju verkligen, det måste ha varit samma fisk. Det ska bli kul att kolla på det här. Alltså. Jag gör. Fy fan vad häftigt att det var samma fisk. Ja, visst var det. Skulle du kunna säga någonting om att det var samma fisk? Du har tre felkrokade fisk. Niklas, vi kan dra av dem. Första tävlingen, varför förlorar du för? Vad är en brytarpinne? Jag vet inte vad en brytarpinne är, Niklas. Tråkigt för dig. Jag hade kunnat sluta hur som helst. Men den här gaddarna kunde lika gärna vara mer sugna på en pigg än en fluga just nu. Jajamän, då är det dags igen. Fly versus jerk 2. Gäller att ta en stor gädda nu. Eftermiddagsrapport. Jag har just varit inne på ett lunchbreak. Lite god korv och bacon och lite ägg och sånt. Och tårta. Niklas leder med en gädda. Vänta. Vad är det nu då? Ja, nu är det schysst att veta. Annie, nu, nej! Ta han på fluga, du tar han. Nej, han kommer här. Kommer efter mig. Du tar han. Ja! Annie! Slackhugget, det är så kul, vet du. Så nu är jag så här, nu är jag taggad igen. Ole Moses! Här ser jag jävligt fint. 14 sekundmeter. Han kastar ut hela linan. Åh, titta nu! Nej! Vilket as! Oj! Härligt, gubben! Härligt! Har du hittat flugan för dagen? Ja, jag har gjort det. Alltså. Nu var jag fin! Nu! Trubban, Nicky säger att du inte har en chans. Nej, då verkar det tufft alltså. Jäklar vad han kör alltså.